Nu fick jag en idé här. Ingen mer som vill ha tårta. Och jag ska ändå gå och duscha. Så då kan vi prova den här varianten. Nej! Jag tror jag är lite övertrött. Nej, du behöver inte göra det. Jag tror jag är lite övertrött. Alltså. Lär barn. Vänta, det är bara droppar grädde från mitt huvud. Klockan 2 på natten. Man lägger inte sina barn. Ja, men det, de, för det första så vill de inte lägga sig. För det andra så gör ingen det. Heller. Småland. Ja. Småland, nu är jag trött. Det är ingen som lägger sig här. I Norrland. Om du inte har ett jobb förstås. Mamma, kramar du? Ja, det är bra. Du, ja. Mm. Ska vi krama sig? Det är bättre, mamma. Ja, det känns lite bättre nu. Mamma är övertrött. Ni är rätt pigga. Saker var det att de somnade jättetidigt. Igen. Nej, inte igen. Ni gick ju och la er redan vid 7. Ska jag göra det igen? En gång till. En gång till. En gång till. En gång till. Med huvudet där i. Jag ska sätta mig med röven där på. Nu kan jag göra. Jag vill tårta. Det är ingen som ska ha med, va? Ja, jag tårta. Du vill ha med, okej. Annars har jag nog fan gjort det. Det är lite bättre. Ja, det känns lite bättre. Så. Mamma. Jag tror jag tar och torkar lite här. Mamma. Hunden. Shit. Släppa in vår hund. Pingeling, pringeling, pringplong. Alltså ja, jag vet, det är Circus Brasiliac här. Familjen Hedenberg. Tjåta, mamma. Nej, precis.